six, five, four, three, two, one, T0. För kvinnor. I vilken annan stad skulle en kvinna hyllas med blommor på graven 133 år efter sin död? Men det får Kameliadamen, Alexander Dumas den yngre, så många andras älskarinna, världens mest besnyftade demimonde, död inte av stress som man skulle kunna tro, utan av TBC vid 22 års ålder. Men en mullig manskris glömmer så lätt allt vad kvinnor heter vid det berömda hörnfönstret på Tour d'Argent. Pour commencer, une grande spécialité de la maison, c'est le filet de sole cardinal. Tour d'Argent är en av denna världens stora restauranger. Att bestämma vad man ska äta där, det överlåter man gärna åt hovmästaren, som har om inte rangen så dock värdigheten hos åtminstone deputerade kammarens talman. Och det är lika bra att låta sommelieren eller vinkyparen välja vinet. Han tar aldrig i för dyrt på ett sånt här ställe. De har blick för vad gästerna kan ha i plånboken. Men även på det enklaste mathak är det en allvarlig historia att beställa mat. Förresten, i Frankrike beställer man inte mat. Man komponerar en måltid. T'en veux pas? Bon, si tu veux une coquille Saint-Jacques alors. Coquille Saint-Jacques, c'est très très bien. Cette chose, c'est une espèce de big shell. Avec plein de trucs dedans, tu vois. Fabuleux, ça. Man kan äta gott ute på gatorna också. Som här, där en flicka från Bretagne, sitt vilda hemlands vana trogen, står och gräddar pannkakor, eller crepe, den bretagneska nationalrätten. Man kan få dem med socker och en smörklick till exempel, eller lite likör skvätt över den. Så att säga det franska svaret på vår varma korv. Men tillbaka nu till Tour d'Argent och dess kök. Detta kök där många krönta huvuden har tittat djupt i grytorna och slickat sig om munnen. Restaurangens historia har i stort sett varit all världens konungars. I synnerhet de stora matgluparna som Edvard den VII av Storbritannien, som väl praktiskt taget åt ihjäl sig. Fast inte bara av godbitarna på det här stället förstås. Och många med honom. Vår egen Gustav den V skymtar åtminstone i marginalen. För han lät restaurangen servera en kalasmåltid i kungliga vagnen när tåget stod på Gare du Nord och han var på väg till sitt årliga besök på Rivieran. Här sitter jag som ställföreträdande läckergod mot er och serveras en sjötungefilé kardinal à 80 kronor och därtill ett torrt vitt vin. Jo, det går an, kan jag berätta.
Men inte har ni tid att titta på mig. Nu måste ni se hur de tillreder ställets specialitet. Caneton Tour d'Argent, den pressade ankan. I varje fall i dess sista stadier. Köttet trancheras. Skrovet pressas i en apparat så att märg och blod och fett rinner ut. Och sedan blandas denna saft med gåslever och blod över eld. Tills man får en sorts koncentrerad svartsoppa. Det är så som det. Och det är liksom för den man äter ankan. De började numrera ankorna här 1890. Och det har ätits över en halv miljon ankor här sedan dess. Voici la première partie du canard Tour d'Argent. Ett gott rödvin måste man naturligtvis ha till en rätt som denna. Det går liksom inte med ett glas mjölk. Och en rund och ljuvlig bouquet ska det ha. Fransmännen luktar närgånget och inte bara i vinglasen. De har en sensuell nyfikenhet på såväl ting som människor. Sensuellt är också ordet för behandlingen av vinerna i Tour d'Argents vinkällare. Allt vin behandlas förstås inte lika. Det här är vin ordinär. Rena slasktrattshanteringen. Ja, det franska folket är ett sensuellt folk som går med öppna sinnen genom livet och använder sina sinnen varje sekund. Det är därför Paris blir en så levande stad. Frånstötande kanske för somliga, men levande.
Nu härskar friden i Jardin de Luxembourg och barnjungfrur vallar de små och större barn leker hämningslöst i den vackra parken. Men under studentupproret i maj 1968, då låg tårgasen tung över gräsmattorna mellan träden. För det var utanför på gatorna här som striden stod som hetast mellan polisen och studenterna vid Sorbonne, med barrikader av upprivna gatstenar och kulvräkta brinnande bilbrak. Gas, ja. Det påminner mig om när vi åt surströmming en gång hos svenskar i Paris. Och plötsligt slogs dörren upp och portvakten kom med en vettskrämd hyresgäst. Och han sa, tack och lov att ni lever. Ja, varför skulle vi inte leva, sa vi. Ni känner väl att det luktar gas, sa portvakten. Och gick raka vägen ut i köket och började syna gasrören. Ja, så lukten, sa vi. Nej, det är vi som äter fisk. Fisk? Sa portvakten och spärrade upp ögonen. Ja, gammal fisk alltså, sa vi förklarande. Då försvann han med en skygg blick. Natten går tunga fjät runt fastighet med tvivelaktigt rykte. Ja, ja, det är väl ingenting att hymla om. Tål att ses i dagsljus också. Det vore inte Paris utan dessa institutioner. Fast den här har förstås en omisskännlig prägel av snabbköp. Latin, det är den populäraste showen, som det heter på nusvenska. Mm.
Fransmännen är individualister. Det finns inte en som gör som en annan. Alla så företer de olika beteendemönster. Det är slående hur skilda uppträdanden de har i en och samma situation. Man kan aldrig gissa var en fransman kommer ifrån. Ja, möjligen på dialekten. WC:n på kaféer och mindre hotell. De ligger i mörker och ni famlar över väggen efter en knapp att tända med. Det finns ingen. Men regla dörren så ljusnar det, för det är regeln som är strömbrytare. WC med fotplattor istället för toalettstol är ytterst vanliga. Dörren går i allmänhet inåt i dessa trånga kabysser. Och jag råder alla att öppna den först och kliva ut innan det dras i snöret. Annars kan man bli fast där inne med vattnet pålande om skosulorna. Och här följer några stilstudier från lokal med fotplattor. Här är turister. Varför då? Jo, för en parisiska skulle aldrig utsätta sig för att gå över gallren där den heta luften från tunnelbanan blåses ut. Paris, en stad för män. Jugendstilen från sekelskiftet, eller Art Nouveau som den heter på franska, bjuder Paris på med stor frikostighet. Det är en ögonfängnad, pietetsfullt bevarad och ljuvlig att vila blicken på i vår sköna nya värld av stål, glas och betong. Till och med i de gamla skramlande tunnelbanevagnarna finner man jugendstilen nästan genomgående. Fast de gav upp när de kom till uppmaningar som förbjudet att röka och spotta och anslaget om att hörnbänkarna är reserverade för i första hand krigsinvalider och andra invalider samt blinda, havande kvinnor och personer med minderåriga barn. Men i tvivelaktiga fall kan den sittande uppmanas att visa intyg på tillståndets äkthet. Det finns både första och andra klass på Paris tunnelbanor. Första kostar naturligtvis betydligt mer och dessutom är det bara en vagn i varje tågsätt och ibland bara en halv. Så i rusningstid kan det hända att noblessen får åka så att säga mera packad än plebejerna. Lyft upp handtaget när ni ska av, för dörrarna öppnas inte automatiskt. Så här fel gör man bara om man är från Askersund och aldrig har sett en tunnelbana. Nej, så här går det till. In med biljetten lite världsvant i springan så dyker den upp där. Och genast blir spärren medgörligare.
Stationen under museet i Louvren är ett under av skönhet med repliker av berömda statyer i upplysta nischer i väggarna. Ännu har ingen klottrat en enda krumelur på dessa väggar. Det är ett moget folk, det franska. Plötsligt drabbades vi av en lutsångare. Jag betraktade mina medpassagerare och upptäckte att alla satt precis lika stela, blyga och ogillande och allvarliga som stockholmare skulle ha gjort i samma situation. Men de grämde sig kanske över att de saknade det moraliska modet att vägra honom kollekten efteråt. Paris vilar på en schweizerost. Miltals med tunnlar genom underjordiska stenbrott som de har gröpat kalksten ur för sina husbyggen. Sen blev det liksom fullbyggt på 1800-talet och då sa de, låt oss bygga på kyrkogårdarna också. Men de dödas ben då, sa någon. Äsch, de staplar vi snyggt och prydligt i stenbrottens gångar och kallar det för katakomberna, sa folk med idéer. Så fick det bli, och det blev en turistattraktion och är det fortfarande. Ja, det är pour moi. Ah bon? Non mon pote, avec ça, tu payes une robe à mes mères. Den tidens kändisar kläckte här aforismer om vår förgänglighet som hängdes upp på små tavlor här och där i benhögarna. Alla avfattade på latin eller franska. Alla utom en enda. Titta, svenska. Inget liv utan död. Ingen död utan liv. Prins Oscar av Sverige 1867. Sedermera kung Oscar den andra av Sverige lyckades prångla ut en av sina pompösa bombasmer till och med i detta avlägsna hål. Från katakombernas djup till Montmartres höjder, Place du Tertre, dit all världens turister kommer förr eller senare för att som jag bli avritade till oigenkännlighet på några rappa minuter eller bli pålurade ett äkta handmålat konstverk. Okay.
Jag tror inte de är billigare. Det var vinfest i Montmartre just den här söndagen. Vinskörden skulle börja åtminstone symboliskt i den vingård som faktiskt finns här på Montmartres sluttning in i stan. Amatörmusikkårer från olika vindistrikt ute i landet hade samlats till denna parad i huvudstadens norra utkant. Och hela upptåget fick en gemytlig landsortsprägel, lite Grönköping rent av. Man fick en känsla av att aldrig hade så många rest så långt för så lite. De fåtaliga små gröna druvor som skördades åts pliktskyldigast av sköna kvinnor som var särskilt inbjudna för att bli kyssta av Monsieur Le Maire, borgmästaren i Montmartre och övriga dignitärer. Allt för den heliga publicitetens skull. Och nu över till Paradis Latin. La Coupole är ett måste för varje Parisbesökare. Varför kan man fråga sig? Det är stökigt och stimmigt i denna enormt stora restaurang, som en järnvägsstation utan tåg. Maten är inte särskilt intressant. Bäst på lunchen, men på kvällarna kan den rent av vara slarvig. Ostronen och chokrutten, surkål med fläsklägg, är det bästa de kan ställa fram. Men det är framförallt i många slagfärdiga och även i fötterna kvicka kyparna och i viss mån publiken som ger stället dess skärm. Ätande kan delas upp i solid borgerlighet vid vita dukar på ena halvan av lokalen, ofta med hundar som sitter med vid bordet. Och högljudda, våldsamt drickande bohemgäng med nerspillda pappersdukar på den andra. När somliga blir så fulla att de faller av stolen så lyfts de varsamt upp på stolen igen av omtänksamma kypare. Här har många dålig lever grundlagts. Mal au foie, ont i levern. Det är den franska nationalsjukdomen. Och jag fortsatte här min stora världsomfattande undersökning om matsmältningsproblemen med särskild hänsyn tagen till den franska levern. Ça m'arrive de souffrir du foie. Ça m'arrive comme tout le monde, je crois. Pourquoi ? Oh, pourquoi ? Vous savez, on a une vie un petit peu mouvementée. De temps en temps, on fait un petit extra, un petit apéritif ou autre. Alors, qu'est-ce que vous voulez ? C'est naturel, c'est normal. Et surtout le vin blanc, je pense. Les alcools. Le chocolat. Ben, moi, je pense que c'est le tabac. On a un peu... Un peu bien mangé et un peu trop bu des fois. Jamais la nourriture, plus souvent l'amour.
par là. Mais non, c'est par là. Par là, je sais pas. Je sais même pas où il est le foie. Ah, il est là. Ah, il est là. Ouais. Ici, en particulier. Fast de här flickorna har minsann inget fel på levern inte. Polisprefekturen kände jag inte igen från 60-talet. Här hade man sitt årliga helvete att få uppehållstillstånd. Och här har miljoner flyktingar och araber och negrer från de gamla franska kolonierna blivit hunsade och snästa. Nu verkar allting gå mycket enklare och vänligare tillväga. Fast de älskar fortfarande stämplar och alla blanketter i tre exemplar förstås. Fransk byråkrati är byråkratin som skön konst. När vi flyttade till Frankrike skulle de ha en lista, i tre exemplar givetvis, på allt vi ägde, varenda pryl. Det var när vi skulle skriva den listan på franska som vi upptäckte att vi systematiskt hade samlat på föremål som inte stod i lexikon. Un whisky, trois whisky, deux rouges. Ah ben, on va faire la tournée. Ah, deux rouges pour les deux personnes. Et celui qui perd, il paye. Brandmännen, les pompiers, de har det bra de. Egen bar och allting. Det är typiskt för fransmännen. Är man i tjänst och inte får lämna stationen så ska man i alla fall ha en bar inom räckhåll. Ingen blir berusad för då sätts man i brandstationens egen arrest på vatten och bröd. Men där har ingen suttit på de senaste 30 åren. Fram i trafiken och privatbilisterna de skvätter åt sidan som skrajsna harar. Man får en bisschen känsla. Ja. Där de gamla hallarna låg har det blivit ett tillhåll för allsköns artister. Den här kombinationen av gasklocka, byggnadsställning och ångbåt är det nya kulturhuset som redan har fler besökare än Eiffeltornet. Thank you.
ligger en egendomligt vacker dager över taken i Paris. Och jag nästan avundas denne sotare som får kliva omkring där högt ovan trafikgyttret. Den här ropar ner till sin kompis några våningar längre ner för att kolla om det är rätt skorstenspipa han ämnar ge sig på att sota. Bröd, det är viktigt det. En husmor köper bröd minst 2 gånger om dagen för att få det så färskt som möjligt. Bröd och smör till morgonkaffet, aldrig någon annan frukost. Massor av bröd och kanske potatissoppa till lunch om man inte har det så väl ställt. Och massor av bröd att torka upp såsen med i köttstuvningen till middagen. Det är inte ovanligt att en husmor bär hem en 7-8 baguetter, som det bröd heter som vi kallar pain riche. I brödbutiken är trängseln och larmet störst i alla franska affärer och biträderna langar och räknar i huvudet. Fast det måste vara svårt för alla bröd kostar 47 eller 59 eller 83 centim eller så. Fransmän älskar sådana ojämna tal och betraktar något lätträknat som exempelvis 50 med största misstänksamhet. Och det duger inte med vilket bröd som helst utan varje husmor pekar ut precis den baguette hon ska ha. Antingen den nu ska vara välgräddad eller inte så hårt gräddad eller ska delas i 2 delar eller 3 av biträdet. 1 öre mer för en baguette kunde i varje fall förr i tiden betyda en regeringsfall. Men på vägen till jobbet händer det ju också att man slinker in på kvarterscaféet och får sig en pratstund med andra kompisar medan man tar en morgonkalvados som är äppelbrännvin från Normandie eller en café vieux rom, kaffe med rom, en kaffekask helt enkelt. Det gör gott i morgonrusket och ingen rynkar på näsan åt den som har såna vanor. Det har praktiskt taget alla. Så i Frankrike är det bara naturligt att ta sig en jamare klockan 7 på morgon. Chez mes boussoles, elles vont descendre tout à l'heure. Regarde. Grand Hotel du Midi. Här bodde jag 1938 för 16 kronor i månaden. Det är på Rue Lévis i Villiers på vägen upp mot Montmartre. Jag skulle bli författare förstås och jag satt på mitt hotellrum inåt gården och skrev på en historia om en ung man som satt i ett hotellrum inåt gården och skrev på en roman om en ung man som inte hade några pengar och var hemskandes hungrig. Enda skillnaden på oss var att när jag blev hungrig gick jag runt hörnet till ett orangdivodig chaufför och åt biftek och pommes frites med en flaska rödvin och alltihop kostade 7,50. Jag upptäckte då att jag var en bluff och humbug. Och jag slutade att skriva om den unge mannen som för övrigt var gräsligt tråkig. Det var ingen dålig gata för att finna den rätta Parisatmosfären. Denna bullrande, skräniga månglargata där kommersen då som nu började vid 7-tiden på morgon. Varje Parishus har en kvinnlig portvakt som antas sitta bakom en gardin och granska varje besökare. Vi hade en portvakt i Montmartre när vi bodde där några månader som var sur som ättika tills hon fick en 10. Då sken hon upp och var vänlig en hel vecka. Sen föll mungiporna ner igen tills hon fick nästa 10. Då blev hon åter vänlig. Hon fungerade som en gasautomat. Bonjour madame. Bonjour madame, oui. Je cherche un ami suédois qui habite ici, je crois, monsieur Chanson. C'est au troisième, la première porte à droite.
Troisième à droite. C'est ça, la première porte à droite. Mille merci, madame. Au revoir, monsieur. Au revoir. Allons-y, messieurs, là. Ils sont timides, du coup. Alors. C'est bon, c'est bon, c'est bon. En 3 francs et 2 romaines. 3 francs et 2. 2 choupeurs. Premier est plus joli, voyons. Là, par exemple, ça fera deux par personne. Oh, ben quand même deux par personne, ça commence déjà à bien faire, les dames. I Frankrike gäller det att veta vad slags kött man tänker köpa, så att man inte går till fel affär. Ska man ha nöt, kalv eller lammkött, då går man till boucheriet. Ska man däremot ha fläskvaror, så får man gå till charcuteriet, som också har charcuterivaror förstås. Hästkött finns på Chevalin och inälvsmat och fjäderfä på Triperie Volaille. Så det blir många affärer att gå till om man vill ha en biff, en fläskkotlett, lite hästkött eller en njure. Varje söndag spelar miljoner fransmän tiercé. Det är en utmärkt ursäkt för herrn i huset att före söndagslunchen slinka in på en bar som skyltar med bokstäverna PMU. TRC, det är fransmännens V65, fast lite annorlunda. I ett enda av söndagens många hästlopp i Frankrike ska man pricka in ettan, tvåan och trean i rätt ordning. Så herrn slår sig ner med ett glas och söndagstidningen och studerar experternas tips innan han gör sitt val. Jag sprang med den där kupongen i 7 års tid, men det var nog något fel på systemet, för jag vann aldrig någonting. Oh, vous coupez tout ce que vous voulez. Ah, le chauffeur. Tu là? Oui, allez-y. Allez, on va te chercher Simone. Allez, à deux fois, un petit coup d'œil, là, madame de la Manche, là, un franc cornet. Un franc cornet, la Manche, là. Det här gör att det vattnas i munnen på mig. Fiskhandlarns läckra bläckfisk. Och pilgrimsmusslorna och bigornaux, havssniglarna som man äter med knappnål. Den enda mat jag vet som man äter med knappnål. Paris mogna ungdom roar sig på Té Dansant i en våldsam gungande vals. En svettdrivande exercis som de utför med stora svepande skär och ömt omslingrade som kärlekskranka boaormar. Modehuset Yves Saint Laurent,
En värld för, ja, inte för mig i varje fall. Garçon, un demi s'il vous plaît. Hustrun sa att kavajen var så blanksliten att man kunde spegla sig i den. Så jag köpte den här istället så att hon inte ska behöva skämmas för mig. Je t'adore, mais le miroir lui reflétait cruel sa triste image inondée de rimmel. Folle de son corps comme jamais before, elle ne vivait que pour être un décor. Hélas pour elle, toutes les crèmes de beauté sur son visage n'y pouvaient rien changer. Où t'en vas-tu, Ben Hidalgo? Il te reste encore un tango, trop tard pour jouer les gigolos et te prendre pour Valentino.